tillbaka igen med Larry. Ser ni din brorsa som lever? Tjena Lemmy! Vad gjorde du där? Koopa Troopa, okej du. Jag tror han körde på kossan. Så. Nej. Men jag går ändå in i mål. Okej, tråkig bana. Och så ska du vara före. Så, före dig. Nej, banan! Ska vi se? Blooper, det betyder ingenting för mig. Det fick du, Lemmy. Yes, det betyder ingenting för mig, Blooper. Chip, chip, bitch. Nu ska någon gå bra.
Så krabba. What? Yes, nu kör vi på. Ge mig några bra item. Jag vill inte ha en banan. Så kör jag på den själv. Yes! Så. Why? Nu ska du få. Yes. Se, var fan farten ifrån? Kom igen. Yes, jag körde på honom. Turnpike. What? Yes. Yes. Det var nära. Vem är det som har gått om mig? Boom. Upp. Soffan var någon. Vi kopplar Trump, han är kappig. What? Det är ingen bra ställe att flyga på. Vänta! Yes, håll i, håll i! Nej, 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 nej! What? Bolen måste ha skit där och gå om mig där. Men jag hade tur som vann.